Ja, min son. De kommer efter mig en vecka. Ja. Här uppe finns det grottor alltså. Och så finns det... Ja, hunden följer efter mig. Högre och högre upp. Äntligen en åsna. Nu hoppas vi bara att han ska skria. Det är en lös åsna som går här. Han tyckte det var roligt att se hunden springa för livet här. När lastbilen kom. Han är nyfiken. Vad vill du mig? Ska du inte skria lite? Pötteplött. Du är lite lungåsna du va? Skria lite då. Ja. Nu har jag en åsna som följer efter mig. Tiberias i bakgrunden här. Ja men så hej. Ja. Nyfiken. Ja, så har man den här lilla eftersläntran igen. Han går efter. Den här nedförsbacken var lite lömsk faktiskt. Den är så brant så. Trillar man här vet du. Jag vet inte hundar. Slår man kanske igen så.